23-32. Matte 2B och matte 2B C vux. Och matte 2A 24-32. Och matte 2C 23-32. Lika. Figuren, ni ser den. Exakt samma som i 23-31, men det är ingen figur. Och de bestämde vilka punkter. Här vi skulle bestämma själva vilka punkter vi vill. Det var en penna där. En annan penna. Svart kanske, därför ni är rätt. Okej. Det enklaste när ni ser så här. Det enklaste att bestämma vilka punkter som ni vill ta. Är att när en av dem är noll. Så jag kan ta den punkten. Kan tänka att den där punkten går igenom där. Hoppas jag. Så. Och den punkten är noll. Har y är noll. Där också. Y är noll. Så har jag tre punkter. Så har jag så här. Jag skulle kunna använda den här punkten som är. Vad blir det? Så jag. 0 och 2, 4, 6. Det här är 1 ju. Så här är det. Minus 1 och 0. Och den här är 1, 2, 3. 3 och 0. Och då blir det enklare för er. För mig också. Att lösa den. Därför jag har bara nollor som jag ska ta hand om. Som ni ser nu. Om jag kan börja med den här. Jag vill ha en annan penna nu. Om jag kan börja med den här. Så har jag den här. 6 är det ju. Som är i. Är lika med. A multiplicerar med 0 upphöjt till 2. Plus B multiplicerar med 0. Det kan tycka att det är tråkigt för er. Som kan det här redan. Men jag tänker på dem också som vill försöka läsa den här trots att det är kämpigt för dem, så det är därför att så ja, jag tar det här som så enklaste sättet då. Och jag hoppas att ni har fullt förståelse. Så C är lika med 6. Där är vi klart med C. Ska vi titta på den punkten då? Då har vi 0. Är lika med. A. Multiplicerar med negativ 1. Upphöjt till 2. Plus B. Multiplicerar med negativ 1. Plus 6. Så har vi minus 6. Oj, förlåt. Minus 6 där. Minus 6 där. Så har vi A minus B. Är lika med negativ 6. Och den andra. Har vi 0 är lika med. Det är 3. Så A multiplicerar med 3 upphöjt till 2. Plus B multiplicerar med 3. Plus 6 också. Så har vi negativ 6 där. Negativ 6 där. Så har vi 3. Nej. 9 A upphöjt till 2. Plus 3B. Är lika med negativ 6. Så kan man dividera allt den här med 3. Så att vi förenklar den här med 3. Så har jag börjat höja så att ni ser. Så har jag negativ 2 är lika med 3a upphöjt till, nej, 3a bara. Förlåt för det. 3a bara. Den här är inte där. Okej, 3a. Plus b. Som jag har ekvationssystem nu då. Som är så här. A minus B. Är lika med negativ 6. Sen har jag 3A plus B. Är lika med negativ 2. Additionsmetoden säger så här. Att jag kan använda. Jag kan addera dem. Det blir 0. Så har jag 4A. Är lika med negativ 8. Så dividerar jag det. Så har jag. Det är där med 4. Så har jag A är lika med negativ 2. Nu har jag A. Det är bara B som fattas. Jag kan använda den här. Därför jag är positiv vidare. Så har jag 3. Multiplicerar med negativ 2. Plus B. Är lika med negativ 2. Där är jag nu. Så har jag negativ 6. Negativ 6 plus B
Jag kanske sätter in i parentes där. Negativ 2. Plus 6 där. Plus 6. Så har jag b är lika med 4. Så har jag hur en bestämd konstant är nu. Så har jag här nu. A är lika med negativ 2. B är lika med 4. Och C är lika med 6, va? Här har vi bestämt. C är lika med 6. Okej. 6. Och då har vi gjort A. Det här är A-frågan. Vi ska titta på B-frågan. Ska vi gå tillbaka i den här. De säger att vad händer om hela den här speglas i x-axeln? Det vill säga den går ner här, den behöver man inte, den behöver man inte. Men alla dessa punkter går här istället. Och alla dessa punkter går upp där istället. Och då kan man se att det måste vara allt den här. Just nu har vi negativ som är 2. Alltså den här är negativ, det är därför vi har maximipunkt. Så om vi speglas den ditåt så får vi minimipunkt. Då har vi måste ha den till positiv. Så om den här ändras till positiv så måste vi ändras också allt dessa. Så att det speglas då. Så i B-frågan ser ut så här. Ändras allting också. A blir det positiv 2. B blir det 4. Negativ 4, förlåt. C blir det negativ 6. Skulle kunna visa till er den där. Både och då. Den första ser ut så här. Negativ 2. X upphöjt till 2. Plus 4x. Plus 6. Det var den första. Draw. Ni vet det redan. Vad som finns. Jag ska vara in. Ännu är större. Den här har jag jättesvårt vad det betyder. Ajajaj. Okej. Nu ser ni den där. Exakt samma som ni har där i boken. Och då ska vi ändra den till 2x. 2x upp till 2. Nej, förlåt. Och den här måste jag ändra också. Ska jag göra den där. Type. Så på det här sättet. Okej, nu. 2x upp till 2. Minus 4x. Minus 6 istället. Ska vi titta hur de ser ut där. De är spegel på varandra. De går igenom exakt samma punkter där i x-axeln. Men de är speglar där. Och alla dessa är spegel. Det är därför att man måste. Det ändras också. Motsatsen då. Exakt samma siffror. Men motsatta tecken.